Welcome to paradise. Welcome to paradise. Welcome to paradise. Welcome to paradise. You make it hot from across the room. Turn into hyperspace, my chest goes boom boom. For something good, for paradise. Why don't you try? You got a feeling, what if you could? In paradise, just try to word me out alive. For something good, for paradise. Why don't you try? Du är en fucking bluffkaraktär, kan ju dra åt helvete. Ja, du är jävligt stor skön nu alltså. Tycker du det? Ja, jävligt stor skön. Och du är ju kung ju. Ja, du tar ju åt dig. Du fucking långsamt. Du tar ju åt för att jag tog ut dig. Skrik gärna lite högre så att de där uppe hör också. Ja, gör det. Det är otroligt. Hörru, Jippe. Säg bara ner, du gittrar med fel gubbe. Men hörru, jag vill bara säga en grej. Hörru, Jippe. Testa inte mina nerver. Gör inte det. Nej, men du. Hörru. Jag är inte normal, jag är speciell. Nej, jag vet. Men tror du att jag... Jag säger det en gång, som en vän. Testa inte mina nerver. Nej, jag ska inte. Men hörru, tror du att jag har försökt såra dig? Eller inte tycka om dig personligt? Alltid stått på min sida. Än sen du kom in här, tänk så här, Filipe, han är fan skön, man. Skit i vad han har gjort innan, han är fan skön. Jag tar hellre emot den och slår någon annan, jag vill inte bråka. Lilla gubben, älskling. Vad kan man göra? Du vet att Johannes är en jävla fitta mot alla. Skämt åt dig. Vad kan man göra så?